Ja, vi vill nu visa en metod att gjuta av skospår som finns avsatta på helt vanliga golv av olika typer. Första steget då, där vi då ska visa hur man använder den vita mikrosilen, det är då ett spår som är avsatt på ett vanligt laminatgolv. Och då man tänker tanken att man har gått med skorna kanske på en verkstad och sen kommer in i det här lite finare rummet då, som kan vara också lite kontorsaktigt. Och då sitter det då avtryck där inne på det golvet som man kanske kan se med en enkel belysning. Och då kan man testa då och framkalla det där spåret med vanlig fingeravtrycksteknik. Och steg 1 där är förstås att man använder då ett så kallat silikonpapper. Men då är idén här i steg 1 att jag lägger det här pappret över spåret som är framkallat då med fingeravtryckspulver. Och då fixerar jag det här silikonpappret med en tejp som är på ena kortsidan. Och då ska den kortsidan ligga precis där spåret börjar. Så att jag inte ligger med då själva kanten med tejpen rakt över spåret. Men det förstår alla självklart. Va? Sen viker jag upp pappret, lägger det och att vara berett då för att sen gå vidare i nästa steg. Och då är det steget att man då blandar till vit mikrosil. Då räcker det med 2 strängar som kanske är 8 cm, ungefär som de här bilderna visar. Nu måste man blanda till då härdar i det här. Och direkt när ni är färdiga med blandningen så lägger ni då den här vita mikrosilen med spaten precis där spåret börjar. Och sen viker man över då det här silikonpappret som är fixerat med den här tejpen. Och sen har man en gummivals som man pressar då fram den här tillblandade mikrosilen så att den flyter fram över spåret och täcker då till slut hela spåret. Sen bör jag då vara helt säker på att jag ska lyfta spåret då när det här har stelnat. För annars blir det inget roligt, för då är det ett misslyckat resultat. Va? Utan vänta då kanske en 15 minuter och gärna 20 minuter så att ni är säkra på att det här verkligen har stelnat. Va? Och ni kan ju spara då det här pappret ni använt för att blanda mikrosilen och känna där om nu har det här torkat. Va? Och sen kan ni bara lyfta på det här försiktigt och då så kommer nu att det mesta av det här pulvret som ni har penslat på spåret, det följer då med upp med mikrosilen och ligger på ytan på den här mikrosilen. Nu har vi då samma metod som med vita mikrosilen, fast nu är det en annan typ av spår. Och då ska vi använda den svarta mikrosilen. Och då har vi 2 typer av spår nu. I båda fallen så är det blodspår. I ena fallet är blodspår på ett papper. Ett ganska slätt papper. Och sen har vi då ett spår som ligger på ett laminatgolv. Och då har vi samma process med silikonpappret som tejpas fast. Och vi blandar mikrosilen förstås, den svarta, på samma sätt. Och vi använder rollen på exakt samma sätt. Med svart mikrosil, då kan man ju undra, hur ska man då få fram det? Kan man få någon kontrast då? Den vita mikrosilen, den visar ju väldigt fin kontrast mot det här svarta pulvret. Då är det viktigt här att förstå att blodet, när det har torkat, det kan ha en viss glans i ytan. Och den glansen är då tydligare än vad bakgrunden är. Ta ett vanligt papper. Det brukar ju inte vara så glansigt. Va? Men blodet ska ni veta. Det kan vara väldigt glansigt när det har torkat. Va? Och det här kan man då utnyttja fotografiskt. Skillnaden i glanshet hos blod och bakgrunden där blodspåret sitter. Och där har vi 2 resultat nu. Det ena är en bild av ett blodspår på papper. Och det är det ena. Och det andra är då en avgjutning av ett spår som sitter på ett laminatgolv.
spår i blod då. Nu ska vi fotografera av de här spåren vi har säkrat med vit mikrosil och med svart mikrosil. Och den vita mikrosil är så enkel så det kan man ta vilken kamera som helst och bara fotografera precis som man fotograferar vad som helst. Men det kan vara lite mer komplicerat när det gäller den svarta mikrosilen. Där är det väldigt viktigt att man då har en slät yta. Därför att nu kommer vi utnyttja då skillnaden i glans mellan blodet och glans på bakgrunden. Och det gör man med fotobordet och använder då så kallad koaxial belysningsteknik. Det ska alltså vara diffust ljus, det är väldigt viktigt. Va? Och när jag har jobbat med den här belysningstekniken tidigare, då brukar jag alltid använda då sky reflection, alltså som en reflex från den ljusa himlen. Och det har vi nu i den här akrylplastskivan. Det är liksom himlen i det här. Och då kommer det här ljuset som då ska träffa den här ytan. Och det gör den genom att man har då en spegel som är då transparent. Den släpper igenom 50% av ljuset och 50% reflekteras. Så kommer då 50% av ljuset att gå ner mot det här spåret som då ger en viss glans. Och sen blir det reflekterat då i den här glansen. Och sen upp då direkt i kameran genom spegeln, tillbaka i spegeln. Då. Det här går ju med ljusets hastighet så det här bara ser man direkt. Men hur som helst, så då ska ni se ett kanonresultat på de här spåren. Man blir förvånad över det här resultatet. Och att man klarar då med den här spegeln hela den här ytan av det här nästan 30 cm långa skospåret. Va? Och det har vi då visat då också då med fotografiskt. Och det ser ni nu också i den här videon.